Alltså gud vad ful hon var på den där bilden där. Hon har röda kläder på sig. Ja. Hej. Okej, du kan göra mig lite ledsen. Jag vill också ha lite kaka. Kaka. Panta. Jag tar in lite kaka. Man kan du ge mig eller? Ja. Ja, vill du ha? Läsk till kåsjävla-kungen. / liv. There you go. Läsk. Är inte gott. Jo. Skål. Skål, Liv. Skål. Jag kan skåla med mitt vatten. Men det är in här. Skål för vatten. Tänk om jag lägger ut den här sen. Mumma. Är det någon som är mer än jag som tycker att ordet mumma är extremt fult eller? Skriv så på den kommentaren. Skriv i så fall i kommentar. Jag är helt ensam. My sweetheart. Nice. Surprise. Hej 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 hej.